Vi har prylarna som gör livet enkelt. Lite struligt ingång till matchen när vi fick två sena avhopp innan sådär, så att vi hade lite struligt inför. Ja, sen har vi ju en ganska utsatt tabellposition som alla känner till. Och bortamatcher innebär för oss väldigt, väldigt tuffa uppgifter. Jag tycker att vi börjar första halvlek. Jag tycker vi gör en bra första halvlek. Vi gör vad vi kan där för att hålla laget högt. Jag tycker att vi pressar bra på tillbakaspel och jag tycker vi vågar räkna in. Och det krävs lite mod för ett lag som måste våga vara lite mer markeringsinriktade på offensiv plan. Vad tycker vi gjorde det i första halvlek? Ganska okej. Okay. Och sen så spelade vi, när vi fick läge, också ganska direkt. Och fick några lägen på det. Så första halvlek och även släppte till målchanser. Så att det är inte det, va. Men okej, första halvlek. Sen i andra halvlek så blir det mindre bollinnehav. Vi orkar inte att komma upp på samma sätt och blir väldigt låga. Spelar i andra halvlek väldigt lågt. Större delar. Vi har några perioder också där vi får hålla i bollen och hålla den i etablerat anfallsspel lite grann. Men oftast är det Elfsborg som har den och försöker. Och de skapar väldigt mycket hörnor och har även målchanser i andra halvlek såklart. Men all heder till våra spelare som jobbar hela vägen in. Vi sliter som djur för varje poäng. Och vi gör det hela vägen in. Fram till den där stolpträffen och sen får det bli en hörna sen efter det, tror jag. Så med hjärtat i halsgropen går vi av matchen och våra spelare egentligen stupar när domaren blåser av. Då kan man inte begära mer som tränare. Då ska man vara väldigt stolt. Och så får vi se vad det här innebär för fortsättningen. Det är ju så att vi troligtvis behöver vinna en match till och vi har två chanser kvar här nu. Men det här var en poäng och så får vi se hur långt det räcker. Tack så mycket. Jimmy? Jag lägger allt fokus på våran prestation. Dahlqvist gjorde sitt. Men sen är det viktigt är hur vi agerar som lag och vad vi vill med framtiden. Och man visar det varje vecka och varje träning och varje match. Och idag gör vi ingen bra prestation. Det blir för många enkla misstag och nivån är det vi gör inte tillräckligt bra för att vi ska känna en skön känsla efter matchen. Och vi måste kräva mer av oss själva när vi går ut och spelar och måste också bygga in en trygghet i att spela hemma. Det har vi jobbat med och efter en tuff säsong där och vi måste någonstans ta de här kliven för att hitta den känslan att hemmaplan betyder någonting för oss och att vi kommer upp på den nivån som krävs för att vinna matcher hemma. För det är så viktigt under en säsong att man plockar tre på hemmaplan. Och nu har vi en chans till att få ett bra avslut på hemmasäsongen mot Brommapojkarna. Då måste vi ta den och få med oss en bra känsla därifrån. Det var det. Tack Jimmy. Har vi några frågor idag? Vad är det som brister då? Idag? Ja. Nej, men det är kvaliteten där vi utför saker och ting. Vi sätter våra passningar, mottagningar, var vi slår passningarna, när vi ska gå i djupled, när vi ska hålla i. Utan det klickar inte som det ska. Och det måste vi upp i, helt enkelt, i en ingång i match. Sen också acceptera att Dahlqvist gör det bra när han ligger lågt. Och då får vi inte tappa fokus för det och sätta enkla bollar in så de får kontra på. De har ju flera farliga kontringar, både på offensiva hörnor och när vi har bolltapp på uppspelsfas. De får så Dahlqvist har bra fotbollsspelare och de skapar lägen. Man kan inte gå in med det fokuset i match. Fler frågor? Vad säger ni om underhållningsvärdet båda två? Ja, alltså man tränar Dahlqvist som hade 5 poäng och som bor i en barack och som har bytt ägare och bytt av med 9 spelare, så är det fan mig 100% action varenda minut. Så att det är inte rätt man att fråga. Sen liksom att komma och fråga mig om underhållning just nu, vi är bara intresserade av att ta poäng. Jag tycker vi gör vårt bästa i första halvlek. Jag har full förståelse för att det inte är det roligaste om man håller på Elfsborg och sitta och titta på vårt låga försvarsspel i andra halvlek. Men vi var tvungna att sätta stopp för Elfsborg. Det var så det var. Så att, jag kan inte svara. Om du ringer mig efter att jag sett matchen på videon så kommer jag ha ett vettigare svar. Ja, det är bra.
Om motståndaren spelar lågt eller högt spelar ingen roll. Det är som kvaliteten, och när man har kvalitet så givetvis ser det bättre ut. Men när jag tittar här nu och pratar om underhållning och inte det, vi var på prestationen som inte är tillräckligt bra. Och då ser det ut så här. Så att, och också all respekt för Dalkurd. Men vi måste göra våra saker bättre. Så att, så är det. Fler? Då tackar vi så mycket för idag. Tack. Tack. Tack.